om planen, Peter? Ja, mycket bra. Det är tidigt här i april och planerna brukar inte alls se ut som de gjorde idag. Så att, spelkvalitet bra. Ja, överhuvudtaget så boll rullar. Ja, det såg jättebra ut. Daniel, vad har du fått för reaktioner om planens kvalitet? Ja, nu är halva premiären avklarad skulle jag vilja säga. För vi kör ju en dubbelmatch idag, eller den här dagen, och där KDF har börjat mot Vittsjö. Fantastisk respons. Spelare är nöjda, båda lagen, ledare är fantastiskt nöjda. Och till och med så bra så Vittsjö trodde att men det här var ju inte en ny gräsplan, det är ju naturgräs. Det känns lite som att man mitt i säsongen, typ juli och augusti, så att den är perfekt, den rullar lika bra, känslan av gräset är fantastiskt.